Välkomna! Vi ska ta och grotta oss ner lite i börsstatistik. Vilka dagar, vilka veckor, vilka månader och vilka kvartal är egentligen de bästa att investera på? Vi gör som så att vi hoppar rakt in i det. Om vi bryter ut då och nu har jag kollat på OMXS30 under perioden 2000 fram tills idag och är helt enkelt det ut. Här börjar vi kika på kvartalsvis. Vilket kvartal har gett den bästa avkastningen? Och då är det ganska tydligt här, både Q1 och Q4 har i genomsnitt haft positiv avkastning. Medan den genomsnittliga avkastningen för Q2 och Q3 faktiskt är negativ under de här 18 åren. Och det här går ju lite i hand i hand med det här klassiska “Sell in May, stay away” Det brukar vara maj till och med november som är det sämre halvåret och november till och med maj som är det bättre. Och att döma av den här statistiken så stämmer ju det i ganska stor utsträckning. Tar vi och bryter ut det ytterligare och kikar på varje månad så ser vi ju här då ganska tydligt att Q4 var ju den bästa. Och då har vi ju oktober, november, december. Alla har haft en genomsnittlig positiv avkastning q 1 är lite mer svajig. Det är februari som ofta är en väldigt stark börsmånad. Och som drar upp genomsnittet. Medan januari och mars faktiskt är negativa. Och sen hade vi ju då Q2 som var negativt. Och då är det väldigt mycket till sommaren sen. Är det, maj, det är maj, juni som drar ner det, Q3, augusti, september. Generellt sett dåliga börsmånader. Nu är det här genomsnittet. Så det finns ju ingen garanterad sanning att så här kommer det bli nästa månad. Men det är ändå lite intressant om vi bakar ihop de senaste åren och drar ut medelavkastningen. Bryter vi ute ytterligare på veckor så ser vi också att här kring just sommarveckorna är det ganska mycket negativt. Vi har juniveckorna, vi har absolut mest negativa vecka 32 som i genomsnitt har haft över minus 1.5% i genomsnitt. då. Och den infaller i augusti. Så att det är oftast sommarbörsen som är lite mer svajig och vi har oftast en, tyvärr också en negativ avkastning. Ska vi avsluta med att kika på vilka dagar som är de bästa börsdagarna så är det solklart torsdag. Torsdagar har i genomsnitt då haft en positiv avkastning på 0,05%. Så att, ja, det är ju inte någon markant skillnad här. Och kollar vi de negativa dagarna onsdag tisdag så ser vi ju att det är ju mindre än 0,01%. Så att, nej, det är nog svårt att bygga en strategi som handlar efter att bara ligga investerad måndagar och torsdagar och sen sälja av under resten av dagarna. Nu kommer ju transaktionsavgifterna förmodligen äta upp den här lilla lilla avkastningen vi kan plocka hem. Men det är ändå lite kul att kika på vilka dagar är de absolut bästa. Och lite förvånande kanske måndagar. Den tänker man ju annars en tråkig och fredag är ju den roliga dagen. Men när vi kollar börsstatistiken så måndag ganska positiv men torsdagen tar hem priset. Kanske är det just suget inför helgen som gör att man blir lite mer positiv lagd och priserna stiger på börsen. Det här var lite börsstatistik när vi bryter ner det OMXS30 senaste 18 åren. Får se om det hjälper dig någonting, men jag tycker att det är lite kul att bryta ut och se om det finns några mönster. Släng gärna in i kommentarsfältet nedan. Har du något önskemål på börsstatistik? Jag ska kika lite närmare så ge mig gärna förslaget så se till att plocka upp det framöver. Och sen som alltid, glöm inte att prenumerera på vår Youtube kanal. Då får du ju alla våra klipp så fort vi publicerar dem. Jag säger tack så mycket! Lycka till med investeringarna så ses vi igen framöver.